Det är väldigt viktigt att vi som har varit med om föreningslivet och sett det bibehåller den traditionen och skickar den vidare till nästa generation. Under min barndom så var det väldigt mycket föreningsliv. Alltså det var en av grundpelarna i hela vår sociala miljö, kan man säga. Allt det där har ju präglat mig väldigt mycket som människa. Föreningslivet är oerhört viktigt. Det är ju någonting som vi inte får glömma bort i det här landet. Vi måste bibehålla detta. Spelar ni någon folkmusik? Du ska spela en låt som heter Hammares gånglåt från Orsa. Det värmer ju naturligtvis en gammal mans hjärta att få se ungdomar sitta och spela fiol och cello och allt fiol och allting. Man blir oerhört rörd och tagen faktiskt. Det här var den första låt som jag spelade på fiol när jag var 4, 5, 6. Man måste erbjuda barnen och visa vad det finns att välja mellan. Därför är sån här verksamhet otroligt viktig. Och att få vara tillsammans med en så stor grupp ungdomar där alla gillar samma sak. Det är så mycket värt. Det är så viktigt. Jag känner bara att det finns hopp om framtiden. Och om jag nu också kunde liksom så ett litet folkmusikfrö i dem så skadar det ju inte det. Att undervisa ungdomar och barn, det är det finaste som finns. Jag tar någonting och ger ut till nästa generation. Och det är väl kanske en av de största gåvor man kan få faktiskt att få vara en sån person. Det är klart att jag brinner väldigt mycket för detta.